Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag så är jag med en ny video på kanalen. Och vi är tillbaka vi är tillbaks med den nya serien YouTubers Food Draft. Ni verkade gilla den förra episoden, jag körde Molelito. Nu är jag här med Jontes HD. Och om ni inte vet vad det här är, så är det så att jag varje episod får en video utav en YouTuber. Nu är det Jontes HD, där han säger vilka spelare vi ska ta i draften. Så han säger 12, vi säger siffror. Sen kanske han säger att tar det skäggaste. Alltså han väljer så utan att veta vilka det är. Så han har skickat in 12 sådana spelare. Och nu så ska vi helt enkelt välja. Men som ni hör att jag är lite sjuk. Det är, ja, jag är sjuk, det är därför. Men jag känner att jag behöver en break för weekly. Det har inte gått bra just, alltså senaste matcherna. Så jag behöver en break. Så vi kör den här videon nu. Vi kommer gå in i en enspelad draft den här gången. För att jag har en online draft som jag inte spelat klart än, så jag orkar inte lämna. Men eftersom vi ändå inte spelar med draft utan vi bara räknar poängen, så ska det inte spela någon roll. Så att vi kör bara så här. Kör nybörjare bara för att. Och formationen, jag sitter, jag vill ha 4-3-2-1. Om jag fick välja skulle jag ta den, men vad ger Jontes oss? Tjena alla, Jontes här. Och nu är det så här att Kong har sagt till mig att jag ska välja alltså 12 siffror. Jag ska alltså först och främst välja hans formation och sen hela hans startelva. Så jag tänker så här. Medan jag ändå upp på Kongs kanal så kan jag göra så här. Prenumererar ni inte redan på mig så måste ni gå in och prenumerera på mig. Lämna en like på min senaste video och skriv hashtag Kong sämst på FIFA. Men vi gör så här att på formationen så får du alltså ta nummer 1. Här är alltså att 4-3-2-1. Vilken konung det är, Jonte. Jävla kung, fan vi älskar dig. Vad får vi för kaptener? Okej, jag är helt ärligt, jag bryr mig inte vad han väljer. Ge mig Icon så får vi liksom automatisk kemi i alla fall. Det är, om han vill vinna så borde han ju ta nummer 2. Och sen på ditt kaptenval så kör vi, ska vi säga nummer 4. Okej, så nummer 4. Ibra, så det är ju, ja, alltså helt enkelt ingen som jag klagar. Jag hade inte klagat på någon utav dem. Så visst, Ibra, in. Vi kan börja uppifrån. Jag vet inte vilken formation du har, men vi kör, vi säger att du kör 4-4-2. Så kör vi första strikern. Okej, jag antar att vi kör vänster forward då, om första striker. Ja. Ja, vad fan är det här? Nummer två, Konoplyanka. Ingen länk. Du börjar inte bra, inte. Andra striker, jag antar att det blir hög forward då. Ja, det är, han kan ju inte få kemi, så ta fan du vill. Andra strikern, nummer 5. Nummer 5. För Google som hade länkat förra året, men inte i år. Jag behöver säga ifall jag känner verkligen att jag ont i halsen. Ber om ursäkt. Vi går väl till vänster center mitt då. Och vi får, ja, vad vill jag ha? Den belen vill ha så han kan länka. Vänster mitt kan vi köra. Ja, vad kör vi där? Vi kör nummer 4. Okej, Kovacic. Alltså han är, han är inne på helt fel formation än vad jag är. Så att vi ignorerar bara när han säger såhär vilka positioner vi ska ta. Liksom vänster mitt, jag är liksom ingen vänster mitt. Så att, ja, Kovacic, nice. Då får vi mitten då, den som ska länka upp till alla. Okej, han kan ju ta alla här. Och alla ger på någon sätt någon sorts kemi. Så nu kan han faktiskt inte välja fel. Men jag skulle inte klaga ifall han tog liksom en bra. Sen centermitt kör vi nummer 1. Okej, nummer 1 länkar till lagstratad, men länkar i alla fall till Kovacic. Så att vi har en början på kemi. Ja, vi har en början, Jonte. Och sen så har vi, ja, vi kan väl, ja, men ja, alltså ta Viera eller Tolisso bara. Andra centimeter nummer 1 igen. Ah, han valde fel. Är du helt serri? Nej, det var inte kul. Ja, vi går vidare till vänsterback då. Ge mig en Marcelo. Så nej. Sen så kör vi nummer 5 som höger mitt. Ja, en Antunes.
Vi kör nummer 4 som vänsterback. Ah, okej, kolla då. Vi går vidare till vänster mittback. Ge mig vad du vill. Nummer 1 som mittback. Okej, nummer 4. Boateng alltså. Ja. Det är väldigt bra ratad. Ingen kemi, men det löser vi. Alltså han har ju nästan lika enkel kemi som Ole Lito, bara att Ole Lito hade lite sämre spelare. Vi går vidare till nästa mittback. Vad får vi? Någonting som länkar. Oh, allting länkar va? Inte ligga noss. Att det gör allt annat länkar. Så ta bara rätt. Nummer 3 som andra mittback. Nummer 3 alltså. Länkar. Klagar absolut inte. Högerback. Vad får vi? Walker. Ja, men ge mig någonting som ger kanske lite som idag. Och nummer 5 som högerback. Nummer 5, ge oss Walker alltså. Alltså han är ju ganska bra på det här, måste jag. Vad är målvakten då? Sista valet. Ge mig hits. Och sen som målvakt. Eller för du fått... Nej, du har fått mina nummer upp. Och att du hade ju kaptenen också. Men lycka till med draften, Kong. Hoppas den blev för jävlig. Lycka till. Nej, jag har inte fått mina nummer. Eller va? Vad händer nu? Ja, han säger att den ska bli för jävlig. Men jag kan ju ha gjort fel visserligen när jag spelade video, men jag tror inte han har gett mig alla nummer. Vad gör vi med målen då? Om han har fuckat upp. Eller jag som har fuckat, någon av dem som har fuckat upp. Ska jag få välja då? Ja, vi gör den gamla hela slumpen då. Vi gör så här. Att jag ser ingenting. Och så släpper vi bara där. Och vi får Foster, nice, kul, fuck. Ja, men då kör vi bara, nu har vi startelvan. Och då färdställer vi trupp. Ja. Okej. Nu har vi 100% saker att leka med. Nu ska vi försöka få den här draften att bli så högt rated som möjligt. Och det vi kan göra, det är ju bara få upp kemin alltså. Okej. Det här tror jag är det högsta vi kan få. Och det här är ju en stor kross. Om man kollar på vad Ole Lito fick. Tror jag i alla fall, för kemin är jävligt mycket bättre. Om vi bara kan få en bra tränare nu, så är det en riktigt stor kro. Det får inte. Får ingen bra tränare alls. Vi tar väl dig då. Eller har vi någon fransk banking som kanske kan bli sånt. Ja, men så gör vi. Vi tar in han. För då kan vi nog få mer om vi sätter in Serri. Ja, där får vi mycket. Nu så, där fick vi in mycket kemi. För eftersom man länkade med båda dem, så hade jag inte tänkt på det tidigare. Men nu tror jag helt att nu har vi några högsta vi kan få. Och nu måste jag bara ta en miniräkning för att se vad det är. En 160 draft. Vad var det Ole Lito fick? Hur kan jag glömt det? Det är jätteviktigt att jag håller koll på det. Jag tror att det var att han slog Ole Lito nu. Och Ole Lito fick en 159. Så Jonte... Jonte är faktiskt vinnaren just nu. Han leder faktiskt den här serien. Ja, okej. Med en poäng så ser vi att Jonte har mest i den här serien med 160. Imponerande, Jonte. Du är alltså bäst på min draft och de jag frågat hittills. Men om ni gillar den här serien, glöm inte att smasha en like. Jag gillar den här serien, jag kommer ladda upp ganska mycket av den här serien förhoppningsvis. Kommentera youtubers ni vill se i den här serien. Och annars kan ni se serien som sitter där. Om ni har sett det, så kan ni klicka där.
Och annars kan ni tycka därför att prenumerera inte missa några framtida videos av den här serien. Så ha det så bra, tack och hej, bye!